I en kurs eller programyta kan du lägga till ett nytt anslag. Och då går du till kursens eller programytans startsida och där klickar du på nytt anslag. Det kan vara bra att veta att det är de tre senaste anslagen som syns som standard på startsidan. Jag klickar på nytt anslag och skriver en titel som är passande och mitt innehåll. Det kan vara bra att veta att det går att infoga bilder. Det går också att länka till vad som helst som redan finns i kursen. Det kan ju vara bra att peka studenterna i rätt riktning. Till exempel så kan man då ta och infoga länk kurslänk och då kommer du åt allting som finns i kursen. Det går till och med att länka till en modul. Det går också att infoga ett dokument i anslaget och då klickar jag på infoga dokument och ladda upp dokument. Här kan jag klicka på ladda upp fil och så väljer jag mitt dokument och klickar på lämna in. Vad som händer då är att Canvas laddar upp filen till kursen, den lägger den bland filer och sen skapar den en länk här i anslaget. Jag kan om jag vill klicka på själva länken och länkalternativ för att ändra själva namnet på den här. Det ser inte jättetrevligt ut. Vi gör ett stort S och så skriver jag PDF-dokument inom parentes istället. Klicka på klar. Så blir det lite snyggare och mer förståeligt. Speciellt är ju detta bra att klicka på länkalternativ för att ändra namnet på en länk som i en fil har ett väldigt konstigt namn. Då är det ju mycket bättre om man förstår vad det är man klickar på. En bra funktion för ett anslag det är att senare lägga publicering. Alltså klicka här för att välja ett annat datum och en annan tid för automatisk senare publicering. Och det kan ju vara väldigt bra ifall det är någonting som du skulle behöva. Då kan man ju göra saker i förtid. Tänk på att om du tillåter användarna att kommentera att du måste ju faktiskt då gå in och kolla och vara närvarande och se ifall det är någon som har någon fråga. Istället för att klicka i den så rekommenderar jag dig att du är tydlig i innehållet och skriver var studenten, vem de ska kontakta och hur de gör det ifall de har frågor kring det här anslaget. Ja, nu är det bara att klicka publicera. Och i och med att jag inte har senarelagt publicering så kommer detta ut direkt. Och då får jag se mitt anslag som det ser ut. Om jag upptäcker något fel så kan jag bara gå in och redigera. Och nu hamnar jag under anslag, men om vi tittar på startsidan så kommer den högst upp på startsidan. Och där kan studenterna klicka för att se den. Lycka till!